Okej, okay. nu har jag... Nu eh, börjar vi där nu då. igen. Vi börjar om, därför att den säger att det, det gick inte. Okay. Statistik handlar om att samla in data som jag har berättat innan. Att när ni ska, det kan hända genom att göra en enkät. Eh, ni som har studerat här redan, så varje slutet av en termin så får ni sådana här enkät som ni ska fylla i. Hur upplevde ni lektionerna i matematik eller i engelska eller i svenska? Eller man kan göra genom att uh, svara på intervjuer, någon frågar eller som sagt bara klicka på de här stjärnorna. Efter att man har gjort den så sammanställer man den. Man sammanställer den, man använder tabeller, diagrammer, och sen läggs och spridningsmått heter Spreading e, Spridningsmått kommer vi inte prata om. Men e, lägesmått kommer vi att prata lite Och sen efter det då gör man, e, fattar man ett beslut e, enligt den eh uh, Dom Samanhar Samlat. Okay. Data Samanhar Samlat. Do your man and and eh uh, betteran. Eh uh, okay. uh, Så, so, eh, säger Fatima, men det går i A. Oh, Fatima går i A. Oh. Okej, okay. om vi skulle titta på den här nu då. Eh, nej, inte den. Den här. Okay. Den här finns i eran uh, bok. så kan man, ser ni att de, de har gjort en uh, De har samlat in data, so har i and first school your demand and under om hur mga barn the fence i dom familiar som had de barn po for school. Asertatet av the shackling and blev so har the fence po to to 3 at 3 to de som ni sar. Then som of drugs som viskule yora ar viskule yora and samanstel resultatet av under shackling and i en frekvenstabell och beräkna de relativa frekvenserna. Rita en stolt diagram. stolpdiagram. Ska vi titta här nu. Eh, den här är inte den som vi skulle göra. Så, om vi skulle göra det, så vi ska titta på antal barn. Barn då. We calare dan for x, Osen we have frequency. We calare dan for f, Osen we have relative frequency. Frequency, relative frequency, divided by f, mad n, yah, okay. divided by dan Delen. length of the Det är den som man ska göra. Okej, okay. så vi har 1, 2, 3, 4, 5. Det högsta är ju 5 som vi kan se där. Så om vi tittar på ettan då, hur många ettor som vi finns. Ett. 2, 3, 4, Fem. Det finns sex stycken som har ett barn. Det finns ett, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio. Det är nio stycken som har två barn. Och sen vi har ett, två, tre, fyra, fem. Det finns fem stycken som har tre barn. Och sen har vi Fyra där nu då Ett, två, tre som har, aha, fyra där, som har fyra barn. Och sen hur många femmor finns det? finns ett som har fem barn. Det är inte så vanligt i Sverige som har fem barn kanske. Men jag vet inte, men den som är vanligast är ju två barn. Därför är det är nio stycken enligt i den här rapporten. Så har man om man adderar allt den här då är det 25 stycken. De har frågat 25 stycken människor. Och hur man räknar relativ frekvens, det står här F dividerat med 1, så den här är 6 dividerat med 25. Då är det, om ni dividerar den så får ni 0,24 eller 24 Fattar ni? Hur man räknar relativ frekvens, alltså delen av det hela. Hela är ju 25, delen är ju 6 och här är det 9 av 25. så är det 0,36 eller 36 Här är det 5 av 25 är lika med 0,20 eller 20%. Här är det 4 av 25. Det är det 0,16. Det är det 16%. Och här är det 1 av 25 eller 0,04. Det är 4%. Om vi adderar allt detta så får vi än 100%. Så so om ni har inte gjort 100%, ni måste gå tillbaka och se till att ni har gjort riktigt på andra så att det blir 100% tillsammans. Okay, och sen vi skulle göra det i en 12 uh, diagram. diagram. Okay? So vi har... Här so har vi 10% 20, 30 och sen 40. Den är 36 som är. Det här som heter f av n är, är relativ frekvens. Och här vi kallar för x eller antal barn. Så, så om det är ett barn, vi har ju 24 så ungefär där. Så är det. Om vi har To, det här är ett, vi har två barn och det är ju 36%, nästan 40. Den här är högst, tre barn. Det är ju 20%, exakt 20. Fyra barn. Vi har ju 16%, mindre än 20. Och sen har vi m barn, procent, mindre än 9. Så skulle se ut er en graf. Okay. Det är den som kallas för att göra från, som jag har sagt innan, göra, göra en enkät och sen frågar man, intervjuar, gör man en diagram och sen gör man en läges som vi kan göra lite senare. Men vi ska titta på några exempel här nu då. Eh, mer exempel som vi kan titta. så att vi kan eh, Här är det ett exempel här som vi kan svara. De har gjort redan för oss, så när man har gjort dessa, den som man ska göra, då man kan eh, svara på några frågor. Okay. Den här undersökningen handlar om eh, tax. Paterni tax. Kan tu kelap dan kang pada inte mau ngasam patar ga. Pada do. There in Honduras. The Sohar. Taxarna ser ut så här. Ni har sett dem kanske innan. Okay, det är den som heter tax. Eh, nu ska vi titta på... Här nu då. Okay, den säger så här, att det vanligaste är strävhårig tax, den vanligaste sorten tax. Stapeldiagram visar antalet taxar i kommunen. Hur många av taxarna är korthåriga? Om ni tittar på diagrammet. 40 procent. I stycken. Oh, Vi 40. pratar om antal här. Antal. Så Det finns 40 stycken. Inte procent just nu. Okay? Ni måste titta på här. Okay. Det andra, hur många taxar finns i kommunen? 120. 120, varför det? det är ja. ja, men hur många taxar? Vi har 120 här. Vi har 50 här. Och vi har 40 här. Det måste vara 210 stycken. Okej. Okay. Och se. Hur stor andel är strävhåriga? 120. 120 av... Av 210. 210. Eller 12 av 21. Eller med, med, med 3. Med Dividera med, med, med 3. så har vi 400 delar. Patarne. Det Ito'y wiktig at sara po itong na. Okay. Nesta frogahar. har. visar viser antal barn per family at hiresus. Buur mga familyar har tre barn Hur många familjer som har tre barn? Två, jättebra. Eh, antal barn per familj, det är tre barn. Det finns två familjer, så två stycken skriver vi där. Hur många, barn, eh, hur många familjer bor i huset? Fem. Är det bara fem familjer bor i huset? Tio. 16. 16. 16 stycken, jättebra. 16 stycken som bor i huset. Jättebra. Alla fattar det? Det finns har antal familjer, det finns sex, tre, fyra, två och ett. Så det är 16 stycken. Hur många barn bor i huset? Tio. Är det bara tio? Okej, jag ska kolla här. Hur många barn här? Ingen. Ingen, jättebra. Hur många barn här? Ett. Ett varje familj, va?

Six कैन Hurma band har. Fira. Fira. Hurma band till samans. Chigo ed. Alla fattar det? Eh? Nej, jag fattar inte hur kan De det kan vara 3, 8, right. 6, 4. Det här är hur många familjer som bor i huset. Så Varje familj de har ett barn. Så Tre familjer som har ett barn, det måste vara tre stycken barn. Är du med, Siva? Mm. Okay. Den andra, du har fyra familjer. Så varje familj det finns två stycken. Så Två, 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 två. Det finns åtta barn. I den tredje här, det finns två familjer. Två familjer som har tre barn, så tre plus tre är det sex. Okay, här är det bara en familj som har fyra barn, så det är fyra. Nu ska vi titta hur stor andel, är det, vi ska skriva i procent, av familjerna har två barn. Hur många familjer har så, som har två barn? Fyra. Fyra av 16. 16. 16. Så vi har 4 av 16 eller det är med fyra, det är med fyra, en fjärdedel. Då är det 25%. procent. nu? Det är jättemånga frågor man kan fråga redan. Men det finns som heter vilseledande statistik. Alltså de som har business ibland vilseleder dem människor. Okej, vi har, ni ser diagram A och diagram B där va? Ser ni diagram A och diagram ja. B? Vad bra. Jag läser frågan här eller uppgiften. Förra året sålde en affär 2000 tv-apparater i år har samma affär sålt 000. Vilket av diagrammen visar försäljningsökningen på ett riktigt sätt? Och vilket är vilseledande? En av dem har visat riktigt sätt och en av dem har visat fel eller vilseledande. Vilken av dem? Diagram A. Vad visar den? Riktigt eller vilseledande? Tror ni? diagram P B. R. Är... Riktit agar bil sila danda. Riktet. Mm. Ada riktet. Bad sayar andra. Kan, okay, ya, ekskabaretta en sak till er. Ser ni den här tiden? Den här MTV däremot svarar 200 stycken, 2000 stycken. Fattar ni? Så den här måste vara 2000 plus 2000 då är det 4000. Det här är det riktigt. Fattar ni? Den andra varför så det är vilseledande. Därför att den här, den här storleken är 2000. Om jag skulle göra dividera den i fyra stycken, ser ni att det här är 2000. Det här är 2000. 2000. 2000. Den här skulle stå här 8000. Inte 4000. Det är därför att det är vilseledande. Okay. Är ni med? Ja. Yeah. Därför att den här delen där är lika stor som den där. Eller hur? Ja, ni måste vara uh, riktigt och titta på hur kan det vilseledande. Okej, okay, här nu då. Ni ser här uppe tidning. Nyheten heter det tidningen och det andra är Senaste nytt. Det är tidningarnas... Det ser ut som Aftonbladet eller Expressen. Men de heter Nyheten och Senaste nytt. De har 25 upplaga och 20 000 upplaga. Vilket av de visar upplagorna på ett riktigt sätt och vilket är vilseledande? Förklara. Vi kallar den för A så att ni får välja. Vi kallar den för B. Vilken av dem som är rätt och vilken som är vilseledande? Det är rätt. Okej, okay. bra. Att B är fel, varför det? Mm, därför det här senaste nyhet. Det, ja. lite. det, måste... det är för lite va? Ja. Mm. Ser ni att det är bara 5000 mellan dem? Eller hur? Om man tittar här, det är nästan som är nyheten är tre gånger större än senaste nytt. Om man tittar på grafen. Här är det bra, därför det är bara 5000 emellan. Här också 5000 emellan. Men vad som är fel är här. Från den här är från 0 till 19 000, det får man inte göra det. Det ska vara exakt samma, ser ni här, 5000, 5000, 5000, 5000, 5000, det är exakt samma. Varenda hack här är 0 till 19 000 och sen blev det bara 1000, 1000, 1000, 1000. Det får man inte göra det. Den här får ni inte göra. Men några gjorde det därför att de vill visa att de är bäst på något sätt. Så nyheten vill visa att han är bäst om de använder det här sättet. Men i verkligheten är det det här. Okej. Okay. Nu ska jag stänga.